Maria kunde välja att bli mor till ett barn av fred och frihet, av ett välde utan slut. Med sitt hjärtas jubel svarade hon ja. Välkommen till helgmålsbön i Dals kyrka inför pingstdagen. Evangelietexten idag är hämtad ur Johannes evangeliets 14 kapitel. Och vi kommer rakt in i texten och Jesu ord. Detta har jag sagt er medan jag var kvar hos er. Men hjälparen, den heliga anden som fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Frid lämnar jag kvar åt er. Min frid ger jag er. Jag ger inte det som världen ger. Känn ingen oro och tappa inte modet. Ni hörde att jag sa till er, jag går bort och kommer till er igen. Om ni älskade mig skulle ni vara glada över att jag går till fadern. Ty fadern är större än jag. Detta har jag sagt er innan det sker, för att ni ska tro det när det har skett. Jesu ord är hämtade ur hans avskedstal som han höll vid den sista måltiden. Jag tänker mig att han i situationen talar till lärjungarna som en förälder till ett barn. När föräldern vet mer än vad barnet gör om en närstående händelse. Han talar viktiga ord till värdefulla personer, då som nu. Pingsten har en direkt koppling till påsken och avslutar också påsktiden i kyrkoåret. Jesu löfte om den heliga andens utgjutande uppfylls på pingstdagen. Anden är både
ett löfte och en gåva. Andens uppgift är att göra Jesus känd, trodd och älskad och att vara vår medhjälpare. Ordet pingst kommer ur det grekiska ordet för den 50:e, Pentekost, 50 dagar efter påsk alltså. Ursprungligen var festen en judisk skördefest som på Jesu tid firades till minne av det förbund som Gud ingick med sitt folk på Sinai berg när de fick de 10 budorden, lagen, som Gud gav till människorna för att människorna skulle få vetskap om Guds vilja. Det finns alltså en koppling mellan händelsen med budorden och pingsten och anden, som ju har samma önskan, nämligen att vi ska leva tillsammans med Gud och med varandra. Andens gåva är att väcka tro på Kristus och bygga upp den kristna gemenskapen och att hjälpa och vägleda människor med sina nådegåvor. Genom anden är Kristus ständigt närvarande i sin kyrka och förenar människor i tro och bön och nya erfarenheter av honom. Som en vind drar anden genom livet, osynlig i sig men med synliga konsekvenser. Liksom vinden som får träden att böja sig. Vi ser inte anden, men spåren finns överallt. Vem av oss har inte någon gång sett tillbaka på livet och i efterhand sett ett mönster, en ledning eller känt en närvaro av någon annan i livet? Låt oss be. Gud, vi ber för kyrkans enhet. Hjälp oss att uppskatta varandra som strålar från samma sol, grenar på samma träd, strömmar från samma källa. Hjälp oss att leva i gemenskap med dig och med varandra. För du är allas vår källa till liv. Hjälp oss att bära ut välsignelsens ljus i världen. Utgjuta dina strömmar av levande vatten över jorden och i allt få leva och fröjdas med dig. Amen. Och tillsammans ber vi, vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.